السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو الموفق والمعين. والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيت الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Alhamdulillah, Vi tackar Allah för det här tillfället att komma ihåg honom, att kunna tjäna honom. Mina älskade syskon, vi befinner oss i ett väldigt unikt tillfälle. Vi infinner oss i ett tillfälle där tillgången till islam tillgången till islams budskap är extremt enkelt. Det är väldigt enkelt att lära sig om islam. Det finns ett väldigt stort utbud och tillgången är väldigt enkel. När jag var i eran ålder, när jag talar till er yngre, inshallah När jag var i eran ålder, fallet var inte på det här viset. Att tillgången, att man hade möjligheten att lära sig om islam var på det här viset. Nu, våra sociala flöden de fylls av klipp, påminnelser korta informationsvideos om islam. Vi kan finna böcker om islam. Vi kan finna artiklar om islam. Vi kan finna föreläsningar på nästa varenda språk. Läget har inte varit så här tidigare. Därför jag säger jag att det, det, det här tillfället som vi är i just är nu det är, det är ett unikt ett tillfälle som vi är i. Samtidigt som både tillgången till islam, till det islamiska budskapet och även utbudet är där, vi finner att vad då, Att många, speciellt den nya generationen är längre bort från islam. Informationen finns där, budskapet finns där, läran finns där. Väldigt enkelt. Väldigt enkelt för det att tillgå. Men vi finner att den nya generationen är mer distanserad från religionen. Hur kommer det sig? Är det inte så att det finns en relation mellan kunskap och handlande och hur man ska vara i sin religiositet? Vi tror det. Vi tror oftast att problemet handlar om att vi måste skaffa oss mer kunskap och att det är bristen på kunskap som gör att vi hamnar i felaktiga vägar. Kunskap, mina älskade syskon, är en aspekt. Men det finns andra aspekter också. De andra aspekterna har med din själ att göra, har med din nävs att göra. Det vi ser just nu det är att den nya generationen är mer exponerad för egots luster, för egots frestelser. För de inre frestelserna, möjligheterna och vägarna för synder är mycket större och fler. Så trots att vi har ett enklare en enklare möjlighet att kunna lära oss om islam. Vi ser ändå att folk är mer distanserade. Det här är en, faro, det här är en farosignal för oss, speciellt för den nya generationen. Att man ska inte tro att bara, det, bara för att allting är serverat på ett fat att man kan ta det lugnt. Man ska inte ta det lugnt när det kommer till ens egen utveckling. Vi måste försöka att förbättras. Vi måste försöka att utvecklas. Varje dag behöver vara ett tillfälle för utveckling. Det här är en punkt. En annan punkt också. Det handlar om de föreläsningar som vi har. Igår jag nämnde att den här serien som vi kommer att påbörja det är en serie om Fouru din Tidigare har jag talat väldigt mycket om Osul din vilket innebär hur man som muslim ska tänka. I den här delen är hur ska man som muslim handla att okay. din säger, vilka komponenter är obligatorisk, eller obligatoriska för dig som muslim att handla kring? Folk kan tycka att det här är basic, men sanningen är att de flesta kan även inte de här basic-grejerna. Det här är en sak. Och nummer två, vilket vi kommer att se i de här föreläsningarna det är att de här delarna av våran ibadat, genomsyrar, eller de ska genomsyra hela livet. Det handlar inte om bara ett tillfälligt moment. utan Det handlar om att det ska genomsyra och bygga din identitet som muslim. Igår exempelvis vi talade om bönen. Vi sa att de dagliga bönerna, filosofin bakom de dagliga bönerna är för att väcka dig till Allahs fan Allah För att uppmärksamma dig om Allahs fan Allah Att uppmärksamma dig kring ditt sanna mål. Det här nu är ett generellt tema. Det är inte begränsat till några specifika tidpunkter om dagen eller i veckan eller i månaden. Det är här, så här du ska vara. Och Samma sak gäller nu den andra delen, eller andra pelaren i foro som vi idag kommer att beröra, vilket är fastan. Fastan. Den andra pelaren i foro är fastan, saum. Okej. Okay. Så som vi vet för oss muslimer det gäller för oss att fasta en månad, en hel månad under ett år. Vilket är under Shah Ramadan. inträffar olika beroende på när man kan skåda månen. Det här är det fallet som det är obligatoriskt. Den fastan är obligatorisk för oss. Sen vi har rekommenderat fasta varje torsdag är rekommenderad, varje fredag är rekommenderad. 13, 14, 15 imorgon är rekommenderad. Månaden Rajab är rekommenderad, en är rekommenderad och så vidare det finns många tillfällen som är rekommenderade. Okay. Men det vi vill, vi vill extrahera ut nu Det är inte begränsat till shahramadan Det är inte heller begränsat till de här rekommenderade tillfällena under årets gång utan vi finner att det gäller för en människa att vara så här hela sitt liv. Hela sitt liv. Vad är det för någonting? Vi finner det här generella budskapet i avsikten i fastan. I avsikten. Avsikten, så som de lärda förklarar när det kommer till fasta är att man ska avhålla sig ett, från de ting som bryter fastan två, från Fajr till Ghroub, tre och fyra, det är att man ska göra det här för Allahs skull. De här fyra komponenterna, låt oss undersöka de här fyra komponenterna och se hur de här nu faktiskt kan appliceras i hela vårt liv. De är ett generellt tema i hela vårt liv och är inte begränsat till någon specifik månad eller dag. För att vi ska kunna lära oss av det här temat, generella temat läs en salawat ala Muhammad och Ali Muhammad. Den första punkten i avsikten som vi såg, vilket har ett generellt budskap det handlar om en sak, det handlar om att, av, att avhålla sig. Att avhålla sig. Avhålla sig, mina älskade syskon. Det innebär inte att du ska göra någonting. Det handlar om att du inte ska göra någonting. Se, ibland har Vi har vissa wajibat, vissa, ibadat, vissa viss utövande som går ut på att vi ska göra någonting. I det här fallet vi ska avstå, vi ska undvika, vi ska inte göra någonting. Och Det är också en form av dyrkan. De frågade, frågade Ayatul Hassan, Zade Amuli, en av våra stora lärda. Och han var expert inom andlighet. Vad kan jag göra i början, i min färd han svarade tre saker, som många svarar på, men han lägger till en intressant sak. Han sa tre saker. Nummer ett, utför dina wajibat. Nummer två, avhåll dig från muharramat. Och nummer tre, intressant nog, ha en halal inkomst. Sen han säger den här meningen. Han säger svårast av de här tre är tvåan, att avhålla sig från synder. Den är svårast att göra. Många gånger man har en mail, man har en mejl, liksom en lust, en motivation att göra någonting. Man kanske har hört en föreläsning om belöningen av att be X bön eller handlande bön eller handlande. Och så vidare. Man är motiverad att göra det. Man behöver inte höra någonting. Inombords bara, Man är motiverad att utföra en handling. Men när det kommer till att inte utföra en handling Många gånger den motivationen, saknas och tvärtom. Tvärtom man motiveras till att utföra den handling som man inte ska göra. Okay? Exempelvis vi uppmanas att inte titta på mahram, icke-mahram. Vi uppmanas att inte titta på icke-mahram, eller hur? Det Här är en uppmaning. Här ska vi avstå. Vi ska göra en sak från den här handlingen. Motivationen är tvärtom. Den pushar oss att kolla. Hänger ni med? Många av de här sakerna som vi uppmanas att vi inte ska göra... Vi har en motivation, vi har en drive som pushar oss att göra den handlingen vilket gör det svårt. Vilket gör det, här svårt. det här nu är en del av varför det här med alltså att avhålla sig alltså blir svårt. Samtidigt de lärda i akhlaq att den här avhållsamheten är faktiskt den form av ibada som saknar ria. Den saknar alltså att man gör show-off, så att säga. För att Nu du visar ingenting. Det handlar inte för dig om att göra någonting för att någon ska se på dig. Det handlar för dig att inte göra. Hänger du med? När du gör någonting, absolut, det finns en majal, det finns ett, en plattform, finns ett utrymme för dig att visa upp att du kommer göra den här handlingen. Ibland för andra människor, men ibland för dig själv. Men här nu, när du inte utför en handling, chansen för rea är mycket mindre. Vilket gör att handlingens ikhlas och sincerity den ökar. Ens uppriktighet ökar. och Vi har talat om det här tidigare. Att Alltså Nyckeln som får en, ett, en handling att bli accepterad är dess ikhlas i olika självfallet. Så Det här är en annan punkt. Det är både tufft det är jobbigt men samtidigt det är en nyckel när det kommer till den form av dyrkan som är uppriktig. Det här är en punkt gällande avsikten som vi finner. Att vi ska avhålla oss. Vi ska göra en sak. Nummer två som vi finner i fastan, som vi också ser är ett generellt tema. Vi sa att vi ska avhålla oss under fastans period från de ting som bryter fastan, eller hur? De ting som bryter fastan delas in i två kategorier. Den ena kategorin är de ting, eller det de handlande, som är haram. Och även det handlande som är halal. Båda här nu. Det finns visst handlande. Till exempel att äta och dricka av det som är halal under fastans gång. Det bryter din fasta. Det är halal. Det är inget problem i sig självt. Det är inte ett problem, men fastan i avsikten som du ska avse och som du bör ha med hela tiden. Den säger de här båda två, du kan inte utföra. Låt oss kolla på det haram handlandet här nu och se att det har ett generellt budskap här nu. Det generella budskapet säger så här. O människa, inte bara i fastan, utan i hela ditt liv, avhåll dig från haramhandlande. Från haramhandlande. Och i haramhandlande ska jag bara lägga två stycken parenteser egentligen. för att syskonen har bett mig att tala om de här två punkterna. De två punkterna här nu, det är haramhandlande som gäller för våra ungdomar. Jag skulle säga att Tyvärr är situationen så att det här drabbar majoriteten av våra ungdomar. Vi har ett visst handlande här nu som jag skulle kalla, som folk tar som små synder. Men de är de är förberedelser för de här större synderna. De små synderna som vi tyvärr är förgiftade av det är synder som musik, synder som omoraliska serier eller filmer, dåliga vänner att vi inte gör diqqa när det kommer till vad vi äter, vad vi ser, vad vi tittar. Alla de här sakerna. Det här alltså på en daglig basis vi konsumerar det här. Och Själen konsumerar det här nu. Daglig basis. Våra unga, på en daglig basis, är förgiftade av det här. Vilket leder och öppnar upp dörrarna för de större synderna. De stora haram handlingarna, så att säga. Och Jag skulle välja ut två stycken här nu som jag säger är utmärkande i vår församling eller generellt i den muslimska församlingen i Sverige. Alltså, Själen av fastan säger så här, om vi ska relatera till mitt tema. Själen av fastan säger så här, avhåll dig, gör en sak från de haram handlingarna som existerar. Det här är en sak. En annan sak som också är väldigt påtaglig, det var en broder som sa till mig igår och andra bröder som har sagt till mig. Det är faktiskt frågan om kriminalitet. Frågan om kriminalitet är också väldigt påtaglig. I Stockholm, i Norrtälje, när jag åker dit, det är väldigt påtagligt. Det finns andra städer också som det är väldigt problematiskt. Tyvärr, det här har blivit normaliserat. Att man tar droger, man säljer droger, man är tolerant mot droger, man tycker att det är okej okay med droger. Allt det här är problematiskt. Personen som utför det här han kanske vet att det här är problematiskt. Men han säger att det här är en snabb väg att uppnå det som alla andra ändå vill. Vill du inte ha en fin bil? Vill du inte ha ett fint hus? Vill du inte ha en fin tjej? Och så vidare. Jag gör bara en snabb väg. Okej, snabba vägen är problematiskt. I do agree, jag accepterar. Men i slutändan, jag vet att inom er, ni önskar samma sak. Ni önskar samma sak. Så so don't blame me, anklaga inte mig. Det är så de säger till mig. Anklaga inte mig. Jag är precis som alla andra, Bara att, alltså min business som de säger, min business är annorlunda. Det här är problematiskt för en följare av Abu Abdullah al-Hussein. Det här ska inte ens vara ett ämne att tala om. En följare av Abu Abdullah al-Hussein ska vara på topp, topp, topp han ska vara fri från allt det här. Han ska vara någon som imamen är stolt över. Någon som imamen kan förlita på, Någon som imamen vet har helt rent mjöl i påsen. En sån person han vill ha. Han vill inte ha en person som har gått sneda vägar. Den kommer inte vara till någon nytta överhuvudtaget. Varken för imam Hussein eller för den tolfte imamen som är relevant för oss. Jag stänger den här parentesen och vi går tillbaka. Så nu... Själen, anden av fastan säger så här. Avhåll dig, gör en sak. Från haramhandlingar. Men också från det de handlande som är halal. Kolla här nu. Halal, mina älskade syskon, betyder inte alltid grönt ljus och kör. Så som många av oss tolkade. Vi tror att allting som är halal, vi måste ta det, vi måste göra det. Jaes betyder inte det här. Måttlighet, begränsningar, allt det här är viktigt för oss. Om vi inte begränsar oss själva, om vi inte har måttlighet i våra liv vi kommer att drunkna. Vi kommer att drunkna. Ett problem som vi ser bland våra unga. Tyvärr, det här har förts över från de äldre till de unga. Det är att de unga är törstiga efter pengar. De är törstiga efter pengar. De vill utöka sig när det kommer till det ekonomiska. De har ett ekonomiskt ansvar. Fattar mig inte felaktigt här. mig de Det är bra att de tar en utbildning, Det är bra att de jobbar, Allt De här. De måste sträva och kämpa och samla pengar för mål. Alla de här grejerna. Det är inte det jag pratar om. Det jag pratar om är att det finns en törst, en törst för pengar. Jag frågar om vissa bröder. Varför kommer det inte? För? Ja, men brodern jobbar. Okej, okay, fine. Han jobbar helger. Lördag, och söndag han jobbar. Vardagar han jobbar också. Han jobbar vardagar, han jobbar helger, han syns aldrig. Sen. vad gör han med sina pengar sen? Ingenting. Hitch. han har inga pengar heller. Så det betyder att han bränner sina pengar någonstans. Han använder sina pengar någonstans. Det är inte så att han använder de här för att spara för något giftigt mål. Jo, Inshallah kommer göra det. Men du gör inte det. Ständigt den här kampen, sökandet, man är törstig. Jag vill bara säga en jättekort parentes. här bara så att ni vet. Han ser ett av problemet med att ha ett husdjur som en hund det är hundens törst efter vatten som han aldrig kan bli tillfredsställd över. Vilket är en symbolik för dunja. Det är inte bra för dig. Jag stänger den här den parentesen. I alla fall Den här egenskapen, den här törsten vi ser, är väldigt stark hos unga. Nu när jag hittar en broder som jag tycker är lämplig, jag säger till honom, bror, åk till huset. En sån här broder, som jag ser är lämplig för hausa, om han törstar efter pengar, han kommer aldrig kunna göra det här valet. Aldrig göra det här valet. Kolla här, min älskade syskon. Själen, anden för. Fastanden säger avhåll dig både från det som är haram och det som är halal. Jag säger inte att vi ska bli liksom präster och nunnor och vi ska inte göra någonting Men begränsa, begräns att man ska kunna begränsa sig, ha måttlighet, det är en viktig lärdom. Vi har så mycket riwayat som säger att om faran och effekterna av dunja. Om du går efter dunja vet att de har effekter. Så som den här hadithen från den sjätte imamen. Den säger följande. Dunia, ma att Exemplet av dunja är som exemplet av havets vatten. Havet har saltvatten ju mer den törstiga personen dricker från dess vatten... Vad händer? Han tills han kommer att dödas. Hans törst kommer att öka. Det här, det här talar om en sån här tequini effekt en sån här existentiell effekt. Att bara så att du vet, om du skaffar dig mer pengar, tro inte att du kommer bli mätt. Du kommer vilja ha mer. Du kommer vilja ha mer. Och inte bara att du kommer vilja ha vilja mer du kommer se att det kommer bli som fotbojor som kommer att dra dig ner. Det återberättas från Sheikh att Det handlar om en liten, en liten alltså, bit eh, halawiyat, alltså, söt sak som var alltså, presenterad till honom. Han sa, om jag konsumerar det här det är som att jag ligger i en fotboja på min fot. Det här är en person som förstår effekterna. Alla, vad spelar, alltså, vi ska implementera det här i våra liv med allt som vi konsumerar obetingat utan några som liksom haddo hudod. Anden av fastan, själen av fastan säger gör en sak. Avhåll dig, begränsa dig, avlägsna dig från det som är haram definitivt och det som är halal, halal även också. Max i för annars kommer du att dränka dig, så som många. har dränkt oss. Den tredje här nu, punkten som finns i Fastans avsikt, som vi ser är genomsyrande för hela vårt liv. Det vi sa att fastan ska utföras för Allah. Att man påminner sig själv. Vad? Allt handlande, allt jag gör, är bara för Allah. Allah är egentligen mitt mål. Jag har sagt det här tidigare. Jag säger det idag också. När vi får instruktioner om att göra, eller att göra dua till Allah Gör a för att få mal och barn och jag vet inte vad, si och så. De finns. De finns. Men bakom kulisserna, Gud försöker träna oss. Gud försöker att lära oss. Okej, okay, jag säger till dig att du ska be för att få de här sakerna. Men vet att syftet med duan är att du ska komma ihåg mig. Jag är den stora gåvan. Jag är den stora gåvan. Strunta de här leksakerna, de är inte viktiga. Det är jag som är viktig. Jag tränar dig i att komma ihåg mig. Okej? Okay? Det här är en annan punkt som har med alltså det generella budskapet som fastan har. Fastan, jag är wajib under ramadan. Är rekommenderad under vissa dagar under månaden eller vissa månader. Men det har ett generellt tema. Det generella temat vi ser det handlar om att man ska avhålla sig från det som är haram, avhålla sig från det som är halal leva ett måttligt och begränsat liv och ständigt påminna sig själv om Allah. Det här är fastans filosofi, så att säga. Nu vi finner exempel av det här i händelserna av Karbala också. I fallet med Karbala, inte bara i fallet med Karbala vi kan tala om fallet i Ghadir redan, efter Ghadir-händelserna i Ghadir. Okay? Och mellan Ghadir till Karbala folk misslyckades med sin prövning. De misslyckades med att avhålla sig definitivt från det som var halal. Okay? På det sättet att de hade fortfarande en törst från Dunia. Anledningen nu till varför de tog makten från Amir al -Mu'minin. Var de inte alla muslimer, sas muslimer, de kallade på att de tillhörde islam? Men vart är islam när jag har makten över hela Islamiska riket? När jag har kontroll över Beitul mal när jag kan ha influens min familj och min och så vidare och så vidare Dunja, Dunja, Dunja är det som gör, gjorde att de misslyckades. Både efter Gadir och i fallet Mikarbala. Vi ser när imamen hade en föreläsning. Imam Hussein hade en föreläsning och tilltalade fienderna. De lyssnade inte på honom, de gjorde oväsen. De vill inte höra. Vissa la fingrarna i sina öron. Och då sa imamen: Fankad Mulli att min al-Haram. Watobi al-Allah Kolobikum. Sannoliken. Era boton har fyllts med haram och era hjärtan har seglats. Jag ställer den här retoriska frågan till er. Åt de inte halal-slaktad mat? Var de inte i muslimska riken eller muslimska länder där man slaktade enligt islam? Mest troligt. Mest troligt. Hade de inte islamiska halal-yrken? Mest troligt. Det är inte nödvändigtvis att vi ska säga att batten här betyder mage. En annan betydelse av batten betyder ens batten. Ens inre, ens själ, är fylld med haram. En själ är fylld med dunya vilket gör att de inte kan höra imamens ord. Det är därför deras hjärtan var seglade. Läs en salah alla Muhammad och Ali Muhammad. Idag mina älskade syskon, vi ska vi gästas av Horr. Horr är för många, på många sätt en förebild för oss. En förebild för den unga. Varför? För att han visar att det är aldrig är sent att göra en förändring. Även i sista sekund, även om du går och krigar mot din imam, om du ändrar dig det finns en chans. Många gånger vi med våra synder, med våra synder, vi faktiskt strider mot vår tids imam. Det är sanningen. Med vårt syndiga liv, vi strider mot, den, strider mot vår tids imam. Men vi kan bli som horor att ändra oss. Men det fanns någonting i hans karaktär som gjorde att han var mottaglig för denna förändring. Hur, han var en hög befälhavare i Ibn Ziyads armé. Alltså han jobbade för Taghut. Han var en befälhavare för Taghut. Han hade en prestigefylld position i Taghuts armé. Och Han kanske var näst i rank efter Omar Ibn Saad. När ibn Ziyad gav honom instruktionerna att samla tusen män för att gå mot imam Hussein för att stoppa honom i sin framfart mot Kufa han lämnade rummet, och vissa, Makdals, åter säger att han hörde en röst. Han hörde en röst som sa till honom, ja, hurr, ante al-khair. Och o, du är på godhet. I andra återberättelser det står jag Hår en Och hor har de goda nyheterna, gläds av de goda nyheterna av paradiset. När hor hörde det här han kollade omkring sig. Det fanns ingen där som yttrade de här orden. Han tänkte det här måste vara Satans viskningar. Hur kan jag vara al-Khayr på det som är alltså, sant och gott? Hur kan jag få de goda nyheterna av Jenna? Han tänkte det här kan inte vara korrekt och han fortsatte vidare. Det här nu var en vision. En immateriell vision som han fick uppleva. Som hans själ fick uppleva vilket talar om hans kapacitet. I alla fall, han fick order av ibn Ziyad att stoppa imamen. Så han hämtar sin armé och han stoppar imamen och hans karavan. Och När han gör det här imamen frågar var det inte ni som bjöd in mig. till Kufa? Han sa ja det fanns de som bjöd in. Jag var inte de som skickade inbjudan. Dock. Men hur sa att oavsett, ni måste stanna här. Och Det finns en flod i närheten, att Det finns vatten. Ni kan ta del av vattnet här. När de blev stoppade imamen frågade vad heter det här? Den här platsen, vad heter det här området? Han fick olika namn. Till slut han fick han höra namnet Karbala. Och han sa okej, okay, det är här vi ska stanna. Tiden för Zoharbönen anledde och de skulle be dhuhrbönan. och Imamen sa också att om ni vill ni kan be separat. Men hur insisterade han sa nej. Jag vill be bakom dig. Jag vill be bakom dig. Det finns en punkt här. Det är att Horr han trodde inte att det skulle bli ett krig mellan alltså Ibn Ziyad, eller Yazid, och imamen. Han trodde inte det Han trodde det skulle max bli som fallet med Imam al -Mushtaba. Det skulle bli ett fredsavtal. Han trodde inte det skulle gå så långt. I alla fall, Tiden före Zohar blev... De, han bad bakom imamen. Våra lärda säger så här att en av faktorerna i hans tagir var bönen. Bönen. Och de säger att bönen är faktiskt avgörande. Församlingsbönen, alltså salat al-jama'a, är avgörande i ens själsliga utveckling. Därför vissa lärda i akhlak, de var känsliga kring det här. från En av de lärda i akhlak, han brukade inte be bakom vem som helst. Han sa, kolla hur den här personen är i sin andlighet. Sen be. Självfallet, jag vill inte minimera vikten av att be i Salat al-Jama'a men det här är en poäng som vi behöver ha i åtanke ändå. I alla fall, så han bad bakom Imam Hussein, och han är Imam Masum Ma Och det påverkade honom. Efter några dagar så anslöt sig Amar Ibn Saeed och Shimr. Och Hurr frågade Amar Ibn Sa'd, Kommer du verkligen genomföra det här kriget? Och Omar sa ja, självfallet att vi kommer att genomföra det här kriget. När Hor fick höra det här han började skaka. För Han trodde inte att det här var verklighet, att det här verkligen skulle gå igenom. Och När han började skaka folk kunde se att han var i ett annorlunda tillstånd. Att han var i ett chockerat tillstånd. Förändringen nu började synas på Hor. Folk började bli misstänksamma. Han sa att följ inte efter mig. Jag vill vara i ensamhet. Folk började bli misstänksamma att han kanske kommer att lämna dem. Någon frågade, frågade Hor vad är det som, vad är med dig, vad är det som händer. Och Hor svarade Inni wallah, och nefsi att sanningen, jag ser mig själv, att vara i valet mellan Paradiset och helvetet. Okej? Okay? Och jag kommer att aldrig välja bort paradiset från någonting. Ingenting kommer att alltså, väga så mycket för mig att jag kommer att välja bort paradiset. Även om jag kommer att bli styckad och bränd. Till slut var valet för horr klart. Han visste. Vilket läger som var på sanning och vilket läger som var på falskhet. Och Nu det var dags för Hor att fly till sanningens famn. Och Han flydde till Abu Abdullahs läger. Sallallahu <tryckligt> صلى الله عليك يا ابن رسول الله صلى الله عليك يا ابن فاطمه الزهراء صلى الله عليك يا مظلوم أيها الشهيد بكربلا عطشانا مو فريدو فريد ووالسننال سرورا أبدى من ألس قد Må Guds fred och välsignelser vara över dig min förtryckta och ensamma imam Må Guds fred och välsignelser vara över dig som mördades vid Eufrads flod med törstiga läppar när Hor red över till andra lägret han hade sin hand på sitt huvud han utropade

acceptera denna ånger från mig För jag skrämde hjärtan av dina älskade och barnen till profetens dotter När han kom till imam i ett tillstånd av ånger أنظاف هل لي من توبة افتر ألت

إمام صفاردهم نعم نعم يتوب الله عليك ويغفر لك وإمام ساجد كمرات في الوطة ديان كمرات تيموت دين درنا في أونير أرالتي دبنا حرصا Gå och tala med fienden, kanske jag kan övertala dem Han gick dit, men det var inte till någon nytta Och han skulle återvända så började de att skjuta pilar mot honom på sin häst började kämpa Många soldater kom i strid Han stred Tampert och var väldigt framgångsrik tills en av soldaterna skar senorna på hästens ben och hästen föll ner Han ställde sig upp med sitt svärd och gick i strid med många soldater tills han slutligen blev överfall. När han blev överfallen och slagen hans kropp togs till tälten av Abu Abdullah al-Husayn. När imamen närmade sig honom så såg han att han fortfarande hade lite liv kvar i sig. Imamen sa till honom, Antal du är fri كما صمتك أمو

وثقم انت في الناس نون مسلم ابن عقيل ديكم انت في الناس نون حبيب في زين علي اصغر اللي علي اكبر في زين ابو الفضل العبا امام انكم رد ورا يا حسين حسين يا غريب على لعنه الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون ببيت الله سبحانه وتعالى مدستور في هارفيلد في بور دي إمام Han, att accepterar våran han accepterar våran tauba. Han accepterar vår ånger. Vi ber till Allah wa att han beskyddar och hjälper våra unga att gå på den rätta vägen. Vi ber till Allah wa att han väcker oss från denna död slummer. Vi ber till Allah wa ta att vi förtjänar att vara lojala Stadiga, trogna kompanjoner, tjänar och soldater till den tolfte imamen. Vi ber till Allah subhanahu wa att han påskyndar den tolfte imamens återkomst.